artist. Han har ju haft enorma framgångar i Eurovision Song Contest. Och han är en god, god vän till Rix FM. Nu ger vi applåder för Viktor Crane! Hallå, välkommen! Över alla att stå här trots regn. Jag tog inte med mig det från Stockholm i låten här, det lovar jag. Det är tappet från Ölstugan och tappet det som har stått här i flera timmar. Hjärtat till er. Växjö! Nästa låt är en låt som gjorde med Tungevang och Rabban för några år sedan som heter Take Me Away. Det känner jag inte idag. Det skulle vara här. Handlar om att ta sig till naturen, havet, det härliga. Är ni med? Härligt. Nu kör vi den. Over the mountains, beyond rivers.
Det känns ju ganska passande att prata om väder idag, och det är mycket av texterna som jag skriver har handlat mycket om just väder. Nästa låt släpptes några månader sedan, heter på svenska då, Vind i seglen, Wind in my sails. Är ni redo för den? Bra hoppat, det känns, man får energi åt det, det är fantastiskt, snyggt. Sista låten, här kommer den. Det var allt för mig. Innan jag går av så vill jag presentera
ja, men inte bara svensk popstjärna. Hon har även gjort grymma låtar, Armin van Buuren. Hon är, tror jag, Sveriges största nya stjärna. Du är fantastisk. Välkommen ut på scen, Juni!